Vi er live igen fra messen 2018, og den her gang med Morekniv. De har også nogle spændende nyheder, må man sige, og grunden til, at vi sidder hernede, det er fordi, som I måske kan ane, at de har lavet noget lidt anderledes i år, og skal vi ikke høre om det? Det bliver på skandinavisk, det her interview. Men tak fordi du vil være med. Skal vi rejse os op, så du har chancen for at fortælle os, hvad I har lavet her? Det her er en ny kniv, og den er med kork. Ja. Og, vi tror, at den er väldigt bra om du är ute och fiskar. Du kanske har repet fastnar i propellen på båten. Mm. Du kan hålla på med SUP, stand-up paddling, kanot, kajak. Jag vet inte riktigt vad det heter på danska. Men jag tror, ja. Och är du ute i skog och mark och ute på vattnet. Det här är en god vän, ja. Och den vill du inte förlora. Nej. Må jag prova att se? Fordi den er sindssygt let, så til vandring vil den jo også være rigtig, rigtig interessant, fordi den ikke vejer noget som helst. Den er virkelig, virkelig let. Det er sådan meget overraskende, især fordi, at ja, man jo har den her rustfri stål, knivbladet, ikke, som er kendt for mor et eller andet sted. Det er Sandvik svenske rustfri stål. Ja, ja. Så, så det er ret interessant, må man sige. Og som ni ser det, så flyter den med slidan og bara kniven også. Ja, okay. I har jo også Eldritch-kniven. Eldritch, ja. Det har vi en... det började 2016 när Morakniv hade 125 års jubileum. Då tog vi fram en speciell färg. Och sen förra året så fortsatte det likadant. Och nu tyckte vi att det var dags även för Eldritch. Så att det är limited edition. Och den kommer att finnas till sent i höst. När den försvinner, då är det slut. Sen nästa vår, 2019, så kommer en ny limited edition. Men basfärgerna är svart, röd, gul, grön och blå. Det är ju också mer för att säga att Eldritch här kan ju också brukas till vandringar. Och især speciellt god till det. Fordi at kniven ikke er særlig stor, og til vandretur skal man jo ikke bruge særlig meget. Du skal måske bruge noget til at skære lidt kniv over, til at skære lidt spejepølse ud, eller hvad du nu bruger det til. Og derfor er Eldritch også meget interessant på det punkt. Men I har også en anden limited edition, som også sælger meget godt. Som er egentlig en craftskniv, altså en snickarkniv fra början. Okay. Og det var så det började. Ja. Så vi kan titta på den. Och det är den. Och det är med det här klassiska dalavapnet på. Som är det från ett gammalt vapenslag från regionen Dalarna. Okay. Som sen gör att man kan häkta på den. Okay. Mm. Och det används nästan bara på kraftknivar, snickarknivar. För på mycket arbetsbyxor i Skandinavien så har vi den här knappen. Och då sätter du den på där. Okay. Mm. Så normalt sett sitter det en knapp på snickarbyxor då. Ja, ja, ja. Och så den är med kolstål som det är på carbon. Ja. Mm. Och sen finns det även en variant på den som har rostfritt. Ja. Och då är den rostfria med blått och den är stainless som du ser. Mm. Annars är den samma kniv. Så de knivarna finns ju i basutförandet, den röda och den blåa. Så det är den andra varianten, limited edition varianten på den. Men prisen är ju också rätt intressant. Ja, priset är ett intressant och konkurrenskraftigt pris. Jag vet inte de danska priserna på den, men jag skulle tro att den här i euro skulle jag tro i Danmark ligger på 5 euro. Ja. Och den här skulle jag tro ligger på 6 ungefär. Ja. Gissar jag. Mm. Det är en billig prisvärd kniv. Ja, och som även den billiga kniven så tillverkar vi 100% i Sverige. Vi har ingen tillverkning annat än i Sverige. Allt görs i Sverige och Mora. Men det är också en man kan ge, det är också en kniv man kan ge någon test, ikke? Alltså den går inte lätt i stycken, selvom att... Nej, det gör den inte. Men det är klart, om du jämför mot Robust exempelvis så är det ju en kraftigare kniv. Ja, ja. Den är betydligt kraftigare. Ja. Men det är en väldigt prisvärd kniv. Ja. Mm.
Jamen, jeg vil sige tusind tak, fordi I vil være med, og tak fordi du vil vise det. Som altid, hvis du har lyst til at sponsere vores tur, om man vil, så kan du gøre det med alt for 10 kroner og deropad. Og det kan du gøre på MobilePay nummer 87187, altså 87187. Det er et femcifret nummer, og der står foreningen Outside, når du overfører pengene. Men tusind tak, fordi du så med. Se med om en times tid, hvor vi går over til Arcturix og filmer derfra.